God kväll, kära tittare. Jag tror nog att ni undrar varför i helvete jag gör en sån här video nu igen, fast jag gjorde en sån här video typ för en vecka sedan eller någonting. Men Guds vägar är outgrundliga och så och även låt animessa. Nu har jag en ny låda här. Man kan undra ju riktigt hur det fungerar med den transporten när de kommer så här där. Nära efter varandra två stycken. Först kommer inte på någonting på evighet och sen kommer det två stycken med en gång. Whatever. Jag öppnar den här lådan och pratar om innehållet. Oho. Se då. En fin tröja, givetvis. Sasuga Anime Loot Crate. Det här är Astro Boy. Det är Hayao Miyazakis. Nej. Kanske, nej. Det är någon annan tror jag. Det är inte Miyazaki tror jag. Nej. Men det är någon annan. Alltså anime formatets gudfader i princip, eller mangaformat. Så det här är som en av de äldsta mangafigurerna som finns i Japan. Men jag minns inte vad den där mannen heter som är ansvarig för Astro Boy nummer. Det här är Astro Boy i alla fall. Så det är klassisk vintage anime-stil på Astro Boy. Den här fin tröja. Bra start på den här lådan. Så, jaha. Har de börjat? Ja. De har börjat med stilen och tillgår att det ska vara två stycken tröjor för alla år. Alltså. Här är en Space Dandy tröja. Space Dandy är en jättebra serie. Och mycket bra motiv där tycker jag. Jag minns inte riktigt vad de hette, de här karaktärerna då, förutom Dandy. Där Dandy och så den där konstiga kott-typen. Vad han nu hette, minns inte riktigt. Så den här roboten, tycker jag är jätterolig. Han har jättebra röst på japanska med fruktansvärd röst på engelska. Men det här är intressant med att jag kollar på det här. Någon särskilt duk, men ni ser där att det är Rey från Neon Genesis Evangelion. Rey faktiskt, som jag hade här i en tidigare video. I en tidigare video så plockade jag ihop den här figuren, minns ni? Ja, se. Det är samma animeflicka, fast i olika kläder. Det här är hennes plugsuit som hon använder och hoppar in i den där roboten som är bakgrunden senare. Jag vet inte riktigt var jag ska lägga den här, men någonstans ska man väl kunna lägga den. Kanske på soffan? Sy! Ja. Kanske inte på soffan. Men någonstans ska det vara till. Det där var plaster som hette det. Den här är manga. Den här lådans manga. Och det är Gun Gale Online, en serie som blev anime här nyligen som inte jag sett. Men ni ser ju där att det här är ju ganska briljant. Att den rosa klädd anime flicka som har ett rosa sån där bra vapen där. Jag vet inte exakt vad det är för modell med. Men den ser ut som ett vapen som finns i både Player Unknowns Battlegrounds och Counter-Strike. Nej, jag kommer inte på vad det där heter. Jag tror nog jag vet. Jag tror att om ni skulle säga något, kära tittare, det där vapnet heter ju det där, så skulle jag säga aja, det stämmer ju nog det. Ja. Det här är ju en spin-off på Sword Art Online, som inte är en bra serie, men den här serien så har lite bättre
Bättre rykte om sig. Här ser vi lite bättre bild på den här vapnet. Fan, jag minns vad den här heter. Jag har nog sett den flera gånger här. Det är inte en stejer av det, det är någonting annat. Se om jag står här om och hör. Det handlar hur som helst om ett MMO som hon far in i den flickan. Vad är det här för nu? Ja. Det här är reklam för en bioföreställning i USA. Tack för det. Mot animatsam. Jag kan nog som res till USA bara för att se på det här. Inte alls. Kommer inte till USA och Kanada. Massor av sådana här Dragon Ball-saker. Ja. Och så har vi en affisch här då. Astro Boy. Tezuka. Tezuka heter denna man som gjorde Astro Boy. Det står där Tezuka Productions. Jag minns inte vad han har här för namn. Den här så säger vi att det här lådan som heter Defend. Och så är det två tröjor där. Jag har inte fått min Attack on Titan tröja än. Det kan jag berätta. Som sakerna så är den här förra lådan. Så det var ju nog en... Jag kan ju säga faktiskt att allting förutom den här jävla pinnhelvetet så uppskattar jag den här, eller ja, den här affischen kommer inte att använda heller. Affischen och pinnen kommer jag inte att använda, men ändå så bryr jag mig inte om det här. Men resten, tröjorna, den här duken och mangan så kommer jag att konsumera och använda. Det kan jag lova, men jag vet inte riktigt vad jag egentligen tycker om det här, att de verkar ha gått över till två tröjor per låda nu för tiden, för det blir ju väldigt många tröjor. Men i min situation, eftersom jag är en person som gör videor på internet, it's girls, vi kan på det sättet. Så det är som väldigt uppskattat, tror jag, från fler tittare i alla fall, att jag har som lite varierande kläder på mig. Idag har jag på mig med min FLCL-tröja. Även den hade man gjort Crate-tröja som jag fick här förra året kanske tidigare år, men fan vet. Så på det sättet är det bra med tröjor, men det kanske blir lite väl mycket tröjor. Så jag hoppas att de varierar utbudet i de här lådorna lite mer i framtiden. Det var ju ett tag sedan, alltså det har gått ett tag sedan vi fick någon animefigur sist. Så då hoppas jag att de kommer på nytt med. Jag har ju fått tidigare en Madoka-figur och en Deku-figur från Boku no Hero Academy. Och så fick jag den jävla Shadow the Hedgehog. Det var ju en ganska dålig animefigur nu, men... Nej, jag inte kan allihop vara höjder heller, men... Men detta var alltså Fundamental Crate Defend. Jag ska se det. Jag glömde bort det innan det samma. Defend, ja. Loot Anime Defend. Unboxing, colon, Loot Anime Defend. Så kommer den här videon till en hand. Och jag tackar för mig den här gången. Detta var Benny Holmström som öppnade en låda med anime bullshit på internet. Tack för mig och vi syns nästa gång. Hej då! Nä. Fan, vad är det som trillar i golvet? Vad pinnor då? Tror jag.